älskling, kaffe eller te? Kaffe, tack. Okej. Varför envisas du med att gå upp varje morgon så tidigt när du ändå inte har något jobb att gå till? Ja. Jag låtsas att jag har ett jobb att gå till. Ett jätteviktigt jobb. Mm-hmm. Du låtsas att du fortfarande är brevbärare. Ja. Och ärligt talat så gör jag ungefär samma saker nu som då. Jag ligger och drar mig ett tag, går upp sen. Fika, läser tidningen, ringer Pettersson och bråkar lite med honom. Egentligen är det bara skönt att slippa alla de där breven. Såg du lappen jag la till dig igår? Den med ett hjärta på? Nej, den var till Max. Aha. Nej, men den jag skrev till dig om att Arbetsförmedlingen har sökt dig. Du går väl dit som du ska? Nej, det gör jag faktiskt inte. För sist jag var där så ville de att jag skulle utbilda mig till florist. Vill du det då? Nej, ja, nej, jag vill jobba med djurhudar på ett garveri. Ja, vad vet jag? Herregud, jag kan ju bara dela ut brev. Det duger inte heller till tydligen längre. Ja, men älskling. Det var väl ditt lite långsamma sätt att dela ut breven som faktiskt inte fungerade. Så jag delade ut breven med kärlek. Ja, men det räcker inte. Det ska gå fort och det ska helst komma till rätt adressat också. Jag tycker faktiskt att det här med rätt adressat är lite överskattat. Tänk vad roligt att få ett brev från en människa man aldrig hört talas om. Men det verkar i alla fall som Arbetsförmedlingen har ett jobb till dig. Du går väl dit och ser vad det är. Ja, men jag vill inte ha något annat jobb. Jag vill vara brevbärare. Älskling. Vet du hur många gånger jag har bytt yrke i mitt liv? Ja, men det är annorlunda med dig. Du är tjej. Och? Ja, ni säger ju alla att ni kan ha barn, steka mat och jobba allting på samma gång. Eller hur? Det är ju bara en gammal fördom. Jag är övertygad om att du klarar betydligt svårare uppgifter än du tror. Ja, men det var snällt sagt, men den gubben går inte. För jag är brevbärare. Här, här och här. Varför har vi slutat köpa de små kexen som såg ut som pizzor? Jag tänker på dem ibland. Mm, de tänker säkert på dig ibland också. Ja. Vad bra, då kan ju ni tänka på varandra hela vägen till Arbetsförmedlingen. Okej. Okay. Och då går du på en gång? Nej, kexen naturligtvis. Någonstans måste vi finna. Här skulle John och Greta komma tillbaka från Malmö då? Imorgon kväll. Men sen ska John direkt vidare till Berlin. Mm. Det är inte ensamt att han reser så mycket. Nej. Jag har ju börjat träffa mina gamla klasskompisar igen. Du vet, Pernilla och Josefin. Jaha, vad gör de nu för tiden då? Ja, Pernilla har fått barn och är hemma. Och Josefin har fått barn och är hemma. Och hon Annika då, vad gör en sån tjej då? Ja, hon ja. Ja. Ja, hon har fått barn och är hemma. Okej. Okay. Hantverkarna är klara med lägenheten. Jag kan flytta in redan nu i veckan. Men vad kul, Max. Grattis. Mm. Mm. Vad är det, mamma? Ja, men alltså, jag vet ju att jag ska känna mig glad nu. Men jag är väl inte bättre än pappa. Jag tycker det var så mysigt nu när du har varit hemma hos oss ett tag. Jo, men jag gör det. Ja, men det tycker jag också. Men vi kommer ju ses en massa ändå. Vi jobbar ju nästan bredvid varandra. Men... Ja. Hej, min familj. Vad skönt att inte John är här. Har du varit på Arbetsförmedlingen fram till nu? Ja. Och det var faktiskt betydligt intressantare än jag trodde, kan jag säga. Jaha, och vad hände? Bjöd de på dammsugare till kaffet? Nej. Har du hört att Max lägenhet är klar? Han kan flytta in nu. Ja, så grattis, gubben. Ja, vill du ha hjälp med att bära flyttkartonger? Jag trodde du skulle försöka stoppa mig. I vanliga fall kanske, men idag hände det som sagt någonting nere på Arbetsförmedlingen. Men vad roligt, du brukar inte tycka att de där handledarna har så mycket att komma med. Nej, men de träffar jag inte. Nej, jag satt bredvid en kille i väntrummet. En riktig entreprenör, en visionär måste jag säga. Också en gammal brevbärare. Exakt. Fast från Laxå. Tufft distrikt. Höghus, backar, you name it. Varför pratar du på engelska? Ja, han gjorde det och... Ja, han blir ju påverkad. Vad heter han? Farao. Farao? Ja, fast han kallade sig för det. För att när de ropade Jörgen, då gick han fram. Okej, jag förstår. Och vad var det för spännande funderingar som du och Farao hade då? Ja, nu vet jag precis vad ni tänker. Ja, nu har jag fått ytterligare en idé som inte kan leda till annat än katastrof. Mm. Ja, men den här gången har ni fel. Okej. Okay. Gör pinan kort nu, Gustav. Vad har ni hittat på? Ett helt nytt internationellt nätverk. Bestående av erfarna människor med en unik kompetens. Redo att göra världen bättre. Brevbärare utan gränser. Vem hittade på det? Du eller den här Farao?
Ja, namnet och själva idén, det var Faraos, men jag står för finansieringen. Max, har du kvar din gamla jordglob? Ja, längst in i garderoben i mitt rum, hur så? Jo, vi måste hitta ett bra land att börja i, va? Hur var det med de här Läkare utan gränser? Åkte de ner direkt och sparkade igång eller bokade de hotell först? Eller? Jag har ingen aning om det. Jag kommer just att tänka på att det är väldigt mycket att tänka på här. Ska man ta med egen handduk exempelvis? Och om det är öken här nere, då kanske man inte kan cykla. Ska man ha kameler då? Eller? Och uniform, det kanske är för varmt med uniform. Men du, hur går det med flytten då? Behöver du fixa släpkärra eller? Nej, det är lugnt. Jag kunde låna Petterssons minibuss. Den som man bor i? Ja, fast man kunde lyfta ut tvn och bardisken. Pappa skulle verkligen behöva ett jobb. Ja, jag vet. Det måste finnas något annat än brevbärare. Jag hörde det där! Pappa, vad gör du i vårt hus? Nej, jag letar efter John, men jag hittar honom inte. Du vet mycket väl att han och Greta är i Malmö. Du är bara här för att tjuvlyssna på mig och Max. Ja, det är riktigt. Varför har du den där uniformen på dig? Du är inte brevbärare längre. Jag är inte anställd längre som brevbärare, om det är det du menar. Men brevbäraryrket, det handlar inte alls om anställning. Jag menar, Jesus var till exempel inte anställd som Guds son. Där gick du lite långt, va? Ja, definitivt. Men du förstår att jag tycker att det här är viktigt, va? Nå, Max, har du hunnit suga på karamellen? Vadå? Mitt förslag. Det där du väckte mig och pratade om i natt. Ja. Jag tror att det här kan vara ett utmärkt tillfälle för din bank att profilera sig. Brevbär utan gränser, ja, det är ungefär som att stödja Greenpeace. Goodwill. Bra för er, bra för oss. En win-win situation. Hur många ord du kan? Ja, det är Faro som har lärt mig. Nej, men vad säger du? Kan ni ställa upp med några 100 000 eller 100 miljoner? Jag tror nog att du måste göra en lite tydligare handlingsplan för att ska kunna gå ta ställning till överhuvudtaget. Men vad då? Vi är brevbärare som vill dela ut post i fattiga länder. Vad är det som är så svårt med det? Jag vet inte hur stort behovet är. Du vet, alla där nere har ju nästan också e-mail. Usch, det där ordet nu igen. Nej, men jag tror ändå att om man gör en samlad insats så kan vi nog ändå få stopp på det där. E-mail? Ja. Så er idé är att förhindra den tekniska utvecklingen i fattiga länder? Det låter så negativt när du säger så, Lina. Vad vi vill är att visa människor i utvecklingsländerna hur härligt det är att få post. Men tänk på vårt lilla fadderbarn Mitso till exempel. Vad glad han blev när vi skrev till honom. Vi har inte skrivit till honom på 11 år. Och inte betalt heller, va? Nej, men jag har sett in en klumpsumma när han fyller 30. Alltså, vad jag menar är helt enkelt att ett samhälle med en fungerande postgång, det är ett fungerande samhälle. Men du fick inte posten att fungera på 20 år här i Vivalla. Varför skulle det då gå bättre i en by utan vägar i Afrika? Därför att det här är en platt organisation utan chefer. Har Faro lärt dig platt organisation också? Nej, jag läste det i en bok om de röda kmererna. Jag vill att brevbär utan gränser, det ska vara som ett nav, ett centrum, en smältdegel av bra idéer. Det spelar ingen roll om de kommer från Nya Testamentet eller Motormännens Riksförbund. It doesn't care. Är det en bra idé så ska den in. Det är väl bara för oss att inse. Pappa kommer alltid att vara brevbärare. Ja, men nu ska jag bort sig i Afrika. Det är ju bättre än här i Vivalla i alla fall. Ser du en dator? Japp. Sponsrad. Behöver den för att komma igång med presentationerna. Sponsrad? Men du, det var inte illa. Hur la ni upp det? Nej, vi sa att vi kom från Läkare utan gränser. Det är lite lättare då innan man själv etablerar det. Ja, men det är ju bedrägeri. Ja, vadå? De skänker en dator till ett gott ändamål. Vi vill inte veta mer än det. Men det är klart, jag är glad att du har hittat någonting att engagera dig i, men du kanske kunde välja någonting som var lite lättare att genomföra. Ja, du har rätt och jag har tänkt. Jag ska inte åka till Afrika. Skönt. Än.
Fara och jag har gått igenom det här väldigt noggrant och vi har kommit fram till att innan man bygger upp någonting där nere så bör man låta våra kulturer mötas. Okej, jag är rädd, men fortsätt. Så här har vi tänkt, att varje mellanstadieelev i Vivalla skriver ett brev till någon jämnårig i ett afrikanskt land och så skriver de tillbaka till våra unga. För ska man förändra någonting, då ska man börja med barnen. För att de är morgondagens samhälle? Nej, för de kan inte säga emot. Och nu ska vi träffa UNICEF och SIDA i veckan, jag och Farao. Visserligen bara lokalkontoren, men ändå. Mm. Jag kanske har underskattat den här Farao, eller vad det är du kallar honom. Vad har han jobbat med mer, förutom att brevbärare? Allt. Han är ett geni. Han har haft egna företag, varit på sjön, suttit i fängelse. Vadå, suttit i fängelse? Ja, men för en god sak. Okej. Han rånade Götabanken. Är det en god sak? Ja, verkligen. Du vet deras snåriga regler och nästan larviga lånevillkor. Men... Äntligen på någon som... Men Gustav, jag måste bara förfråga dig. Gör du allt det här för att få bli brevbärare igen? Nej, men älskling, jag är brevbärare. Jag är född till brevbärare. Min far var brevbärare. Min mor var brevbärare. Pratar du nu om? Det är de lite allt. Nej, men jag ser det så. Ja, du får ursäkta, men jag måste återgå till mina presentationsarbeten här. Vad har du där? Ja, Marabou ville vara med på ett hörn och sponsra. Till Läkare utan gränser, ni gör ett fantastiskt jobb. Ja, det gör de ju. Ja, vi hörs om andra. Pusta. Ja. Hej. Hej. Var det John? Hade konserten gått bra? Ja, han var glad att det var sista kvällen. Han längtar efter mig, säger han. Ja, de säger det. Va? Nej, ingenting, gumman. Jo, vadå? Nej, men jag bara menar att man säger så mycket, men livet tar en i alla fall dit det vill. Men man kan inte göra ett skit åt det. Men mamma, hur är det? Jag tror bara att jag har blivit lite påminn nu när Max och du har varit så nära oss igen. Att tiden går så väldigt fort. Mm. Och ju mer jag försöker komma på vad som är viktigt med den tid jag har kvar, desto mer så inser jag att det viktigaste redan har varit. Du och Max. Men du och pappa då? Va? Ni har ju alla möjligheter nu när ni inte har två barn att ta hand om. Har ni inga planer? Jo, i och för sig. Vi har ju pratat om att vi skulle möblera om lite hallen. Men nu låter det som pappa kommer. Ja, eller så är det den där grävlingen som vi trodde var skadeskjuten. Nej, det var pappa. Hej pappa! Tja! Vad har du på dig? Min egen idé faktiskt. Jag vill visa UNICEF och SIDA att jag kan röra mig i båda världarna. Dels i affärsmännens lite högre sfär. Men samtidigt har jag kontakt med... Samhällets bottenskikt. Just det. Du är jättebra. Hur gick det med presentationen då? Bara bra tack, bara bra tack. Båda organisationerna är beredda att ställa upp med 150 000 var. Är det sant? Ja. Och sköta kontakterna i Afrika. Och lärarna säger att ungarna kan... Att ungarna kan komma igång med brevskrivandet redan imorgon. Men Gustav, det här är ju fantastiskt ju. Och jag har också en glad nyhet till dig. Vadå? Har du hittat de här småpizzorna eller? Jag har pratat med Rune och Margareta. Och kommunen är beredd att lägga 100 000 kronor på projektet. Okej. Fast det är ju också lite först till kvar i sådana här sammanhang. Nu måste du bjuda hem den här Farao nu. Men herregud, jag kan inte kalla Farao. Vad heter han? Jörgen. Du måste ju bjuda hem honom så vi får se nu vem det är som har fått sån fart på dig. Ja, jag skulle gärna bjuda hem honom om han fanns. Vad sa du? Om han fanns. Jag har hittat på honom. Ja. Varför då? Ja, varför har jag sett mig tvingad att hitta på en låtsasperson som står bakom det här projektet? Därför att om du hade varit ensam så är det ingen som hade tagit det på allvar. Nej, precis.
Ni kanske inte vill erkänna det, men faktum är att ni har fördomar om mig. Oj, vad konstigt, Gustav. Hur kan de ha uppstått? Ja, inte vet jag. Men en sak ska jag tala om, att fördomar, det är all utvecklings största fiende. Det finns hur många exempel som helst. Ta Astrid Lindgren till exempel. Ingen på Bonniers trodde att en 40-årig käring skulle kunna skriva en rolig bok. Därför hamnade Pippi på Rabén och Sjögren. Fördomar. Men det tar Björn Borg. Alla skrattade åt den knubbiga tonårshanden runt den dubbelfattade backhanden. Men hur gick det för honom? Fördomar. Eller Jimi Hendrix. Oj, en vänsterhänt narkoman ska plötsligt underhålla oss. Men hur gick det? Eller ta Hitler. Och en liten konstnärsfjant från Wien ska plötsligt ta över hela världen. Hur bra kommer det? Gustav, jag tror det räcker där. Vi har liksom förstått poängen. Jag vill bara att ni ska vara lite stolta över mig någon gång. Ibland verkar det som att ni tror att jag inte behärskar någonting. Nej, men hur ska du lösa det här? Både Sida och UNICEF vill ju träffa den här faraon nu. Ja, Pettersson kan väl klä ut sig kanske. Ja, men Gustav, Gustav. Ja, men det enda intressanta i den här frågan är du fortfarande beredd att satsa 100 000 på det här projektet? Och det intressanta svaret är aldrig i helvete. Det är ju bedrägeri, det förstår du väl? Ja, men alla försöker ju försköna sanningen, det ingår i spelet. Du färgar ju håret. Ja, ytterst sällan, och det är bara du som vet. Ja, men det är likadant med det här, det är bara du som vet att... Men Gustav, det går inte. Ja, men okej, om jag ställer frågan så här då. Tycker du att det är bra att barnen i Afrika får ha kontakt med barnen i Vivalla? Nej. Jag tycker att alla ungar ska hålla sig i sitt eget land. Det är väl klart som fan att jag tycker idén är bra. Det behöver du väl inte fråga mig. Nej, men okej, då ska jag bara ställa en fråga till. Och det är, vill du vara den som hindrar detta? Om jag låter dig gå vidare här, om jag gör det. Mm. Lovar du då mig att du informerar mig om vartenda litet steg du tar? Jag lovar. Och må jag falla död ner om jag bryter det löftet. Eller i alla fall blir kraftigt förkyld. Okej, för i så fall kan jag sätta in 100 000 imorgon till brevbärare utan gränser. Mm. Har ni något konto? Konton, det är så tråkigt tycker jag. Kan inte jag bara komma upp och få sedlarna i hand? Precis det här jag menar, Gustav. Det finns ju ingen administration. Gustav, ja. Nu måste du prata med Max och han öppnar ett konto till dig imorgon. Ja, okej, gumman, jag lovar att prata med Max. Vad har ni för garantier då? Garantier för att det här ska gå rätt till. Ni måste ju ha garanti. Det är kommunens pengar. Ja, Petterssons hedersord räcker inte heller. Nej. Får jag din dator? Jag måste få se din presentation. Ja, man ska hindra den här musen från att äta upp osten, va? Den här gula katten, den är snabbast. Den kan ju du ta för din nybörjare. Hej Max. Hej. Ser du? Vadå? Här är det en massa brev och jag bär dem. Alltså är jag brevbärare. Grattis pappa. Tack. Hur går det för dig? Jo, jag sitter här med ert konto nu. Mm. Du vet att det finns 450 000 på det nu. Jag vet. Vad är det där? Det är nya Range Rovern. Jag provkörde den idag. Varför gjorde du det? Ja, kul. På bara en dag har jag fått en massa trevliga inbjudningar. Imorgon ska jag på champagneprovning på golfbanan. Det är bara för att det här kontot står på dig, personligen. Ja, alltså, men de är säkert imponerade. Från 280 kronor om dagen till 450 000. Ja, alltså om jag hade slutat tidigare på posten så skulle jag kanske ha varit en stor företagsledare idag. Av ren nyfikenhet, Max. Vad svarar du när folk frågar vad din pappa jobbar med? Jag säger att jag inte har någon pappa. Ja, okej, men de som vet att du har? Ja, jag säger att du har varit brevbärare. Ja, skäms du då, eller? Varför skulle jag göra det?
Ja, du vet allt det här med handelshögskolan och de här cigarrklubbarna och sånt som ni har nere på banken. Alltså, vi har inga cigarrklubbar. Jag förstår att du måste säga så. Men det är klart ni har väl någon sån här hemlig ordensgrej där ni finansierar högerpartier och alltså, sånt. Eller? Pappa, varför pratar du så här? Det är för att framgång och pengar kan förgöra. Hur går det med flytten? Har du hämtat Petterssons bil? Ja, den står här på baksidan. Bra. Du vet att du kan få ta med dig pingisbordet om du vill, eller hur? Ja, så där säger du bara för att du vill ha ett nytt. Ja, i och för sig. Men det kan också vara min son för att jag älskar dig. Ja, men det är det inte, va? Nej, inte den här gången faktiskt. Okej. Nu har jag pratat med både UNICEF och med Sida och båda två har gått in som garanter. Det verkar som det faktiskt blir av det här. Ja, det här kan vi tacka Farao för. Just det. Det var ju det också. Mm. Det är ju faktiskt så att Sida och UNICEF väldigt snart vill träffa den här Farao. Mm, vad trevligt. Oj! Mm. Kan Farao dö, tror du? Va? Ja, men han måste ju dö, det förstår du väl? Ja, men han är ju faktiskt en av initiativtagarna till projektet här. Gustav. Ja. Vi har ju pengarna nu, det var det enda han var till för. Ja, i och för sig. Och han har ju uppnått syftet med sitt liv, och det är mer än de flesta av oss kan säga. Ska vi sätta in en dödsruna i tidningen, tycker du? Ja, det är lika så gott, så vi får tyst på honom ordentligt. Sen kan vi koncentrera oss på projektet. Ja, är det någon som kan hjälpa mig att bära kartongen till bilen sen? Självklart, gubben. Du tror inte att du kan klämma in den här också? Var ska den då? Vi ska in till stan. Vi ska sortera barnens brev på postens huvudkontor idag. Oj, högtidligt. Ja, jag vill inte ha den där säcken i min lägenhet, okej? Okay? Det är okej, okay, det är okej. Okay. Visst, Max. Inga problem. Gubben, det har varit roligt att ha det här. Men nu är det nya saker som gäller. Nu tar ödet oss vidare på nya resor. Men du kan väl bo här på helgerna i alla fall? Pappa. Ja, okej, okay, jag bara provar. Ja, mamma. Det har varit jättemysigt, men nu är det dags. Jag önskar att jag kunde kapa benen när du skulle bli liten igen. Va? Det är en konstig bild som kom i huvudet på mig. Usch, kom, jag hjälper dig att packa det sista nu. Det här är det sista, Max. Tror du pappa har fått upp det andra i din lägenhet? I stort sett, sa han. Ja, det brukar betyda att han inte ens har börjat. Åh, herregud, hur ska Ebba få plats med sina grejer? Vi ska inte flytta ihop, har jag sagt. Förlåt. Jag vet. Jag vill bara ligga ett steg före, för jag tycker allting går så fort nu. För om man ligger ett steg före så blir man inte så överraskad när det väl händer. Händer? Ja, när barnen kommer och du slutar ringa och du bara sitter där i soffan och blir tjock sånt. Alltså, jag lovar dig, mamma. Det där kommer inte att hända. Nej, visst. Det sa Elvis också. Och han här, sa det med. Tack på, hur går det? Jo, det går bra. Det är det sista här nu. Ah, skönt. Ta det lugnt bara. Det är absolut ingen brådska. Varför är det ingen brådska? Du har ställt till med någonting som gör att Max inte kan flytta in i sin lägenhet, eller hur? Alltså, inte med flit. Jag svär, Max. Men du har det? Alltså, du vet den här stora säcken med alla barnens brev? Som du sa att jag absolut inte fick ställa in i din lägenhet. Och nu försöker du göra det här till att det är Max fel, eller hur? Inte bara. Nej, jag hittade ett litet rum i källaren där jag ställde in den, alltså. Och? Ja, där inne var det någon slags generator eller något sånt. Pratar de om fjärrvärmeaggregatet? Ja, precis det ordet använder de. De? Ja, grabbarna från bankåren. Herregud, du har tänt eld på Max hyreshus. Inte alls. Jag har tänt eld på ett litet rum i källaren till Max hus. Men ingen fara, elden är släckt. Det blev lite rökskador och så i och för sig. Men efter bara några månader så kan Max flytta in igen. Ni verkar inte förvånade, eller? Varför skulle vi vara förvånade? Alltså, jag skulle flytta härifrån och ingenting hände på jättelänge, men nu kom det. Ja, men det var faktiskt inte meningen. Nej, det tror jag inte heller. Det är bara så märkligt att varje gång du verkligen vill någonting så hjälper liksom universums alla krafter till. Jag vet. Fast inte på minigolfbanan. Ja, alltså Max.
Är du hemskt arg på mig? Inte mer än jag brukar. Det är väl bara så här vi har i den här familjen, eller hur? Det var fina ord, Max. Det var inte så Max menade. Nej. Ah, ja, men det bästa av allt är i alla fall att allt går på försäkringen. Vilken försäkring? Jag vet inte, men det är inte så man brukar säga när man vet att man måste betala. Alena, kan det inte räcka nu? Nej, det var du som brände på säcken. Jag har ont i handleden. Mm. Du har fått 100 000 kronor av kommunens pengar. Jag vill ha 600 brev från mellanstadiebarnen i Vivalla. Får jag se? Hej, jag heter Olle och 6 år. Jag är intresserad av brevbäreri. Vykort och allt kul som finns på posten. Det här är ju inte trovärdigt. Mellanstadiebarn är intresserade av helt andra saker. Vad är de intresserade av? Folköl och tjuvrökning? TV-spel, idrott, skateboard, datorer. Herregud, använd din fantasi. Nej, gör inte det för guds skull. Håll lite sånt du känner till. Hej. Jag heter Gustav och är 53,5 år. Mina intressen är familj och fotboll. Igår tände jag eld på min sons lägenhet. Det var läskigt, må du tro. Mina favoritmaträtter är capricciosa, calzone och hawaii. Peder, behöver du hjälp att flytta? Behöver du hjälp med folk som kan sina repliker kanske? Jag har pratat med Rune och Margareta och kommunen är beredd. Nej, men varför är det så här? För i så fall kan jag föra över 100 000 imorgon på brevbärare utan gränser. Har ni något konto? Alltså, kolla. Det ska gå, Susanne. Det är inte det att jag säger replikerna bra. Hon tycker jag ser så dum ut.